morgon, välkommen till dagens vlogg. Jag hade vaknat ganska nyligen och precis sminkat klart mig. Och idag ser mitt hår ganska äckligt. Men jag tittar hår på fredagar och tisdagar. Just så passar bäst med min träningsschema. Men igår så lockade jag håret. Och alltså, det hade varit klart, det var finare ifall jag... Alltså nu sover vi med det för jag inte hade hunnit plocka det idag. Jag vill ändå lite fina curls. Men det, alltså, det var ju finare igår. Men jag känner bara att jag vill inte ha alltså, det här. Så jag ska nu göra en tofs nu. Och så har han till halsen också, du verkar försvinna, jag dricker massa te, men du försvinner liksom inte. På fredagar så har jag typ såhär 2 timmars lunchrast, om inte mer alltså. Och det enda för jobben så åkte jag hem och sov. Oh shit vad behövligt, alltså jag är så jävla trött. Helgen kommer lägligt, jag måste verkligen sova, alltså jag har typ inte sovit på hela veckan känns som. Så jag har sovit sen en halvtimme. Oh, fan jag är trött, min vattenrekom börjar om 25 minuter. Så jag tar tillbaka. Och sen, igår hände massa roliga saker, det är inte faktiskt roliga igår egentligen, så blev det inte av. Men igår så hade jag 3 viktiga prov, eller jag hade ett prov bland annat som är jättebra. Sen så hade jag skola som vanligt. Och sen så var jag och spände tandställningen. Och sen när man spände extra hårt, för det är ganska ont att äta idag. Alltså jag brukar inte få ont när man spände tandställningen, det känns, men alltså det är inte ont som det var. När jag fick tandställning, men nu idag ser det ut att jag inte äter, så jag åt typ ingenting till lunch. Jag är ganska hungrig också. Så jag var hemma och så hämtade jag 2 clementiner eller mandariner eller vad det nu är. Efter att jag var hos tandläkaren så åkte jag faktiskt på jobb, intervju på McDonalds. Sjukt kul! Och det är faktiskt jättebra, så jag hoppas jag får jobbet. Jag skulle verkligen behöva lite extra money, även om YouTube går bra nu. Jag har tjänat mycket pengar på det och min moppavisvideo, så jag har typ tjänat liksom nästan så mycket pengar som min böter låg på, så det känns bra att tjäna pengar på en video om man förlorar pengar liksom. Men det är ändå skönt ett riktigt jobb, så jag hoppas jag får svara från Donke snart. De skulle svara om typ 2 veckor. Hoppas det går bra, jag tror att det gick bra. Jag hade såhär pluggat på massa fakta såhär, när Donken öppnade och när det kom till Sverige och allting. Och så frågade jag inte det, så fick jag säga det på slutet såhär. Jag bara, ni sa ingenting, jag bara såhär, sa jag till oss intervjuer, men jag bara, ni frågade ingenting om såhär vilket som är det populäraste målet och sånt där. Hon bara, oj jag pluggade på det. Jag bara, det fick jag såhär labbla massa fakta om, det var ju verkligen pluspoäng. Och jag berättade på det nära, det skulle vara smidigt och allting. Och så känns det verkligen jättebra. Nu ska jag tillbaka till skolan, har mattelektion. Och då har vi ett genomgång, sen så har vi engelska. Och då vet jag det, jag är redan klar. Så jag kommer inte kunna åka hem på engelska. För jag har inte gjort, jag är redan klar med det. Vad ska jag göra, jag har inte klar i 2 veckor. Vi får se. Matten är viktig, jag får åka tillbaka snart. Vi ses sen! You end up alone after all that you've done, all that you paid for. Did you get what you wanted? You loaded a gun with all you were made of. When you were young, people don't think you know what you're made of. Oh. Så när jag var på skolan och jag har fått paket. Skitbra, eller? Det här är på love tights. Hoppas de här passar, jag behöver bara löptajt. Fy fan. Jag fick ett test, det var nice. Det här är bara retur. Okej. Jag passar på att visa den härliga outfiten är ändå stor. Vi har med en kapersticka från Gina. En mockakjol från H&M. Lite fläck här för jag, det blir som någon, eller så tror jag sprider lite mandarinsoft på den. Och sen bara tights. Nu ser man här. Snyggt, tights. Nu byter vi av till tightsen. Den här lapptajten är lätt. Och passar hörni, skitbra. Kanske nästan lite för långa, jag får inte göra långa ben, men ändå ser de typ för långa. De är skithög nyer, kolla. De går liksom över naven. Och sen... Inte jättefint rumpa kanske, men... Ja, tutu! Inte de kostar, men typ såhär 200 spänn eller något. Kanske 300. Skitnice! Skitnice. Just måste berätta en till sak, jag vet att vi tidigare igår så här, att jag var på jobbintervju och allt sånt igår. Och jag glömde säga att jag igår även fick en till böter. Yay. Ingen fortsättningsböter dock, så det var ju tur. Jag har också lärt mig av min läxa ifrån förra böter i videon. Jag tjänade såhär 700 spänn på den videon, för det så mycket visningar och kommentarer med den. Och alla verkar bli så sura och... Ja, ni kan läsa kommentarerna själv och ni får ett gott skratt. Det är ganska... Galet. Men jag har lärt mig min läxa i alla fall. Och den backen, jag fick böter i så jag typ 25 minuter, fast jag är inte rätt iväg. Så att jag
har verkligen lärt mig en läxa och tänkt alltså mycket på sånt där. I alla fall, jag fick en till böter igår. Inte för fortsättningsböter, utan böter för att jag missade min tallrikartid. Mm. Igår skulle jag, eller tisdag skulle jag till tandläkaren. Men jag tror det var på onsdagen, förra veckan då. Så fick jag en ny tid igår då. Så jag missade min tid. Jag fick 300 spänn i böter. Jag vet inte fan, alltså så jävla sjukt. Men angående min förra böter på 2,4. Mamma betalade halvböter, jag betalade andra halvan. Och jag betalade liksom av henne 1,2. Och hittills har jag betalat av 250 spänn. Men jag har ingen jobb, jag är handbollsdomare. Typ festfixare, men såhär, det är ingen, alltså en månadsinkomst. Förhoppningsvis får jag donken jobbet och då kan jag börja betala av ännu mer. Också på kamera och allt sånt där. Studielampor. Alltså nu vet, hela paketet och förbättra mina YouTube-videos. Men tills vidare så får det bli så här. Och mamma betalade min tandläkarböter. Hon bara, Michelle har betalat när jag tänkte att det inte kommer för sent. Eller så missa tiden. Så hon bara, jag lovar, förlåt. Så han bara, det är lugnt. Så det är bra. Nu ska jag ligga i min säng. Där borta och bara alltså chilla. Ni ser ju att jag åker på taco grejer också. Men jag är lite trött just nu. Så åker jag och köper det snart. Men nu är det bara att vila och kolla ljud. Jag bara njuta helt död. Äntligen är det helg. Hejsan, jag ska ge cred till Filip Lyberts för amazing filmning. Enjoy! Jag vill filma vanligt. Vad har jag gjort nu då? Träning. Vad var det som filmade mina klipp? När jag tränade. Va? Robin? Va? Fila Libert! Jag såg hans senaste video. Såhär, djurattack. Ja, det är sådana sjukt. Alltså, jag var fan rädd när jag såg den. Alltså. Ja, men jag... Jag är så rädd för sådana där fisk, stora djur. Ja. Vad ska jag göra nu då? Duscha. Eller du kommer ligga i sängen typ en timme innan du går och duscha. Nej, jag ska duscha ett först, inget mål. Kan man knäcka 122 meter där? Nej, gör inte det. Men vad ska jag göra sen då? Va? Vad ska jag göra sen då? Så, du kommer inte sova. De kommer inte ringa dig. Bara, kom hit och så kommer jag gå borta i typ 100 timmar. Sen kommer du gå och lägga dig typ vid 3. Nej, jag ska lägga mig tid för jag ska jobba imorgon. Kan du avsluta min vlogg eller? Jag tror inte jag kommer göra mer idag. Hej då, jag hoppas ni har det jättebra. Så ses vi imorgon igen. Puss, puss. Ska vi pussa här sen? Mm. Hej då allihopa. Här av någon anledning för pappa för sig att börja filma när jag skulle gå iväg. Så då börjar han filma. Han är en true vlogger. Ja, berätta då. Jag skulle ha pratat med William. Han bor i Örnsköldsvik nu. Han gick i min klass förut. Men nu har han stått med sig på. Så ska alla i klass som umgås med William... Okej. Okay. Härligt. Vad vill du veta?
Ja, men så att han spelar, han spelar hockey och akustik. Exakt. Så han pratar norrländska. Det är ju Modo, eller hur? Mm, jag vet inte. Ja, det är kaféer, det är Modo. Men han Modo? Ja, och men sen då? Vad ska du lägga upp i klippet? Ja, men ska lägga upp det på Snoop-tapp. Snoop-tapp? Ja. Har du några frågor? Vad var någonstans på han då? Det är långt bort. Min syra hade rätt. Jag är inte att la mig. Det är bra. Vad har vi gjort då? Always right. What have we been doing? Ja, det var lite folk här nyss, men är på träff? Ja, men när Michelle skulle gå på toa så då stack jag. Mm. De orkar inte vänta på oss. Men Ville var med Övik. Hur kul var det för honom? Jättekul. Ja, det är jättekul. Hur var drickan? Berätta. Vad tyckte du om vilken lucka? Ja, first impression, den var nice. Men det blir som alla lucka när man liksom dricker för mycket. Så blir det sådär. Men alltså, jag tycker den var god. Ja, jag ska inte börja trötta på lite på dem. Men what to do? Okej, men för att jag inte avstod vloggen tidigare för att du gör det åt mig. Ja, tack för att ni kollade. Hoppas ni har haft en bra dag.